Då ska vi se. Här har rot nu 4 niondelar. och när jag tar rot nu 4/9 så kan jag ta roten ur 4 som är 2 delat med roten ur 9 som är 3. Plus här då och istället för att ta rot nu 1/16 så kommer jag ta roten ur 1 som är 1 delat med rot nu 16 som är 4. Här får jag göra dem alltid upp till 12 delar. 12 så jag får förlänga med 4 här både i täljaren och nämnaren. Så jag får 2 med 4. Det är 8 tolfte delar adderat med 3 tolfte delar. 8 adderat med 3. Det är 11 tolfte delar.